Men varför gör du inte som jag vill? Det går alltid så jävla bra när det inte är något jävla filmteam med. Men så fort ingen är med, då jävla 2 sekunder så är jag inne perfekt mitten av vägen, du vet. Nu är jag ju extremt mycket åt det hållet istället. Mina sämsta egenskaper. Jag har inte speciellt mycket tålamod. Det är lite jobbigt nu. Jag har bilar och lampor överallt. Och lite frustrerad och irriterad. Nu, mina vänner. Snart så.